Ja, vad trevligt att träffa dem. Ja, Hade du en trevlig kväll igår? Väldigt trevlig. Ja. Helt klart. De är skeppsbyggarbranschen, konsulter inom båtunderhåll och konstruktion och försäkring och sånt. Så det var väldigt givande att prata med dem igår. Väldigt duktiga. Det är dags att aktivera våra sjökort för den fortsatta resan. Sträcker sig från norra Tyskland i Nordsjön ner längs Frankrikes och Portugals kust, faktiskt ända in förbi Gibraltar. Jag har köpt det här kortet, men vi har inte aktiverat det än eftersom det ingår ett års uppdateringar när man köper ett sånt här kort, och därför har vi dratt på det så länge som möjligt och kört med det kortet som fungerar även i Norden då, som vi har använt. Nu ska vi se om det funkar. Funkar det inte så får det bli bara papperskort. Vi har faktiskt papperskort till Holland. Så då, vad trevligt. Your subscription is active. Kortet aktiverades fint som det skulle, och vi passar på att ladda ner uppdateringarna också. Vi har ju wifi här i hamnen, inte jättesnabbt men verkar hyfsat stabilt, så då laddar vi ner de senaste uppdateringarna, det vill säga var prickar eventuellt har flyttats och djup och sådana grejer. Här ser vi området som text, det är ju från ungefär där vi är nu på Helgoland ner längs den europeiska kusten och ända bort till Sardinien faktiskt, Korsika. Kanarieöarna också och Madeira, men jag tror inte riktigt att vår plan i dagsläget är att sikta ditåt, utan vi hoppas ju vi kommer in i Medelhavet nästa år. Vi får väl se. Kan vi lägga och passa på att ta en koll på motorn, oljenivåer och kylvatten. Och i övrigt titta om det är något smuts eller annat som har börjat läcka och så. Remspänning till generatorn, kylvattenpump, impeller. Men det ser torrt och bra ut. Har vi kylvattennivån här under. Och har jag faktiskt redan kollat och sett att det är lagom hög nivå. Sätta på det här locket. Det här kan man ju inte göra när motorn är varm, för då sprutar det ut vatten. Det vet jag inte av egen erfarenhet. det lär man sig väl annars den hårda vägen. Här är oljenivån i motorn. Och den har jag också kollat. Och oljestickan, så vi klabbar inte med den här. Jag fyllde ju på ny olja och bytte filter innan vi lämnade Göteborg. Så det var motoroljan. En viktig sak är ju att kolla i drevet. Drevet är ju där motorns axel går ner under båten till det så kallade S-drevet där propellern sitter. Och här är oljestickan, och förutom att kolla oljenivån här, det är väldigt viktigt att se hur oljan ser ut. Det kanske inte framgår här, men här är den genomskinlig, tunn och fin. Förr eller senare så blir det så att tätningen på propelleraxeln kommer att slitas med tiden. Det innebär att då blir det läckage in. Sjövatten kommer in i drevet. Det händer förr eller senare. Och en indikation på det är att oljan börjar se ut som mjölk. Då vet man att det har kommit in vatten i oljan. Det krävs inte många droppar vatten för att det ska bli mjölkigt. Så att det är ingen jättepanik när det händer. Men det är klart, om oljenivån / vattennivån i drevet börjar stiga, då är det inte bra. Så att det kommer väl, men jag hoppas att det tar några år till dess. Här har vi ju oljestickan då för motorolja. Och ja, det kan inte framgå här, men den har inte druckit någon direkt olja vad jag kan se. Så det ser bra ut. Här i motorrummet så har jag också dragit om ventilationen
motorrumsventilationen. Det finns en motorrumsventilation här som blåser in luft. Det är den vita fläkten där borta. Och så finns det en annan som suger ut luft. Så luften kommer in där och går ut där borta. Original så slutade ventilationen där, men jag har dratt en slang här. Så att jag har utblåset på generatorn. Och det är väl en liten separat historia med installerat litiumbatteri i den här båten, och då kan det lätt bli så att generatorn blir mer belastad än om man har andra blysyrabatterier. Då blir den varm och det tycker generatorn inte om. Så därför har jag gjort vad jag kan för att kyla ner den med ingående motorrumsluft. Så att jag gör nog en liten dokumentation på den här litiuminstallationen som jag har gjort innan vi åkte. Det blir väl ett eget avsnitt under vintern kanske. Men det funkar bra hittills. Jag har dessutom satt en temperaturmätare på generatorn så jag kan se temperaturen och följa den. Jag har också satt temperaturmätare på lite andra ställen på DC-DC-omvandlare som jag faktiskt har satt här bak i motorrummet. 2 stycken DC-DC-omvandlare parallella för att kunna trycka in 100 ampere till litiumbatterierna. Och där har jag faktiskt också dratt en del av kylningen går till dem för att hålla temperaturen nere på dem. Dels är det ju varmt i motorrummet, men sen blir de också varma av sig själv när den switchar spänningen. Hittills har det funkat väldigt bra. Jag har ett Victron-system. Man kan göra lite egen programmering så för att styra saker och ting, till exempel dra ner effekten på generatorn om den börjar bli för varm och sådär. Men som sagt, det får bli en egen historia. Nu ser det bra ut här. Högvatten på Helgoland. Upp cirka 3 meter sedan det var lågvatten. Ungefär 5,5 timmar sedan. Lite ganska tomt i hamnen. Det blåste ju rejält igår. Då var folk kvar. Och många stack i morse. Så det har varit motvind hit om man kommer från fastlandet. Och då är det många som inte kommer hit. Så det är perfekt. Här har vi grannen. Dynen. Det är sanddyner där. Det finns faktiskt en flygplats. Så det blir en lugn kväll, en lugn natt. Och imorgon så har vi tänkt att dra vidare. Ja, en liten sjöräddningsinsats här. Sjöräddningsbåten kom in med Bavaria segelbåten här. Så att det är väl kanske något motorproblem eller något annat. Ja, då ska vi tanka. Vi har gått in här i Helgolands tankställe här inne. Flytbrygga. Jättebra, lugnt och fint. Och för att tanka så bedömer jag att det är ungefär 100 liter. Och det jag har gjort för några år sedan var att jag sög ur all diesel ur tanken med en pump. Tills det inte kom ut mer diesel ur tanken. Och sedan så tog jag foto 0, 10, 15, 20, 30 liter ända upp till 200 så vi får i tanken. Och en tank är ju brukar inte vara riktigt linjär på mätaren, så nu vet jag ganska precis hur mycket vi behöver tanka här. Så jag bedömer att vi kan tanka ungefär 100 liter, men det är kanske dumt att fylla upp ända till toppen här. På vår hemsida så har jag skrivit detta under Solutions. Där finns den här avbildad, så kan man se hur jag gjorde. Inget konstigt, men väldigt behändigt att ha med sig. Men ändå så står ju Carina där nere och kollar på mätaren och sådär. Så vi kommer ta det väldigt lugnt. Vi vill inte fylla över diesel. Ja. Ja, vi är ready. We are ready. Lite papper kan man bara ha. Ja, just det.
Ja, 100,4 liter blev det. Så att även en segelbåt använder bränsle, diesel. Det blir nog en del motorgång idag med, tror jag. Har vi fulltankade, då kör vi. Vi ser, det ska bli svaga vindar idag. Man vet ju aldrig. Tackar vi Helgoland för den här gången. Se om vi kommer hit någon gång igen. Vet man aldrig. En trevlig vistelse här. Blåser första dag och igår en lugn dag. Lite utav varje. På vägen mot Norderney. Medström som framgår. Vi har lagt till i Norderney. Jag är så glada att det fanns en plats här. Det är ett väldigt populärt ställe när det är fint väder. Och det är det ju. Och här var det precis vi kom in. Så att vi var väldigt glada. Fick fin hjälp när vi gick in. Och nu är det inte högvatten och det är inte lågvatten. Men det kommer att sjunka så att vi kommer kanske stå på botten. Någon decimeter kvar kanske. Rejält grunt när vi gick in här ute mitt på havet. Hade vi bara 06-07 under kölen. Men det var som det skulle vara. Så att det funkar ju nu när vattnet var på väg upp. Annars hade vi inte kommit in. Så att man får välja när man går in i hamnarna. Det ska bli väldigt trevligt att återupptäcka detta stället. Vi var här senast 2009. Vi fick en plats, Carina. Kanon! Nu äntligen! Fantastiskt, nu är vi på Norderney. Ja, dagen på havet varit då? Fantastiskt bra. Men det gungar ju. Idag har jag haft plåster och det har gått jättebra. Faktiskt. Ja, idag funkar plåstret 100%, va? Ja, det gjorde det. Perfekt för det idag. Det var lite gungigt. Gammal sjö som låg kvar. Men det var ju tuffare när vi seglade till Helgoland. Ja, det var det. Verkligen. Ja, men vad roligt. Ja, gud. Ja, nu ska vi bara mysa här. Vi fick en plats här. Ja, det var liksom... det är väl egentligen den oron vi har haft. Det är lite för långa, men det är gott. Det är väl skoj att se att vi har längsta båten. Högsta masten har vi redan. Ja, men det var fantastiskt. Vi kom in här. Ja, skoj. Ja. Jag är hungrig. Ja, det blir bra. Ja, inte alltid bra med lång båt. Hamnchefen var här och sa att max upp till 12 meter får man ligga här. Vi är ju 42 fot, 12,86 meter långa. Så vi måste flytta. Han anvisade en plats här inne. Och så att han säger att vi kommer att funka ner lite i dyngan med kölen och så, men det ska funka. Så då flyttar vi båt. Va? Nej, du får nu backa, Jonas. Backa. Ja, jag har den. Morgon på Norderney. Då ska vi på cykelutflykt i planen. Det verkar som alla cyklar på den här ön. Det är många cyklar som helst på land. Vi börjar med frukost. Det är fortfarande din hemmagjorda müsli som du har gjort hemma i Göteborg. Banan, men yoghurten är inte god. Nej. Försöka hitta en tysk yoghurt som vi tycker om. Det har inte varit lätt. Nej. Den svenska är bäst.
Ska vi upptäcka Norderney via cykel. Det är spännande. Kör vi. Alltså cykla lite. Ja. Ja, här vi kom in igår. Cyklar vi längs stranden. Kolla stenarna. Ja. Hallå! Norderney! Här kommer vi. Ja. Häftigt. Ska vi göra start? Vilken... Du måste fika. Ja, grädde. Så här lyxfika har vi inte haft. Nej, på hela tiden. Ja, just nu så har vi 0,1 meter under kölen. Vi mäter nämligen djupet under kölen på den här båten. Vi har kalibrerat ekolodet så. Och vi har varit borta här från båten så att vi har missat det riktiga lägsta vattnet. Då tittar vi här på kurvan nu så ser vi att det lägsta idag var 13,18. Då skulle vi varit 0,82 meter över det lägsta vattenståndet som finns på ett år då. Men nu är vi 1,10 upp så att vi har alltså varit 0,3 meter längre ner då, så att då har vi uppenbarligen stått på botten här. Det är ungefär som hamnkaptenen sa, att det kommer sjunka ner lite i dyngan. Men är det bara det så på kölen så är det fint. Ja, jag fortsätter att empiriskt lära mig det här med solpaneler. Jag har läst en del om det och så i teorin. Det finns ju alltid diskussionen, ska man ha parallellkopplat eller seriekopplat? Fördelen med seriekoppling det är ju att vid svagare ljus och så kan regulatorn fortfarande jobba med en högre spänning. Nackdelen är ju att, som i detta fallet, bommen skuggar kraftigt den ena panelen här. Och det har jag ju visste jag ju om, men hur mycket det var det visste jag inte för nu. När panelerna var seriekopplade här så gav de totalt tillsammans 30 watt. De är ju på 220 watt styck, det vill säga 440 watt teoretiskt. Jag fick ut 30 watt. Så gjorde jag så att jag kopplade bort panelen som är skuggad här, den på styrbordssidan. Och kör nu bara med den som är helt täckt av sol. Och då small den direkt upp i 120 watt utav 220 teoretiskt möjliga. Jag har en adapter så jag kan parallellkoppla dem, så att det är lösbart. I detta läge ska man naturligtvis tänka sig för hur bommen är. När man seglar så är det svårt att välja, men ligger man så här i hamn och verkligen vill ladda batterierna, då kan man ju köra ut den på sidan. Men det var en väldigt nyttig övning detta. Att det var så stor skillnad, det visste jag inte. Alltså jag fick ju som sagt bara ut 30 watt när de var seriekopplade. Sen tog jag bort den ena, den skuggade, och då fick jag helt plötsligt 120 watt. Så att något att tänka på. De här panelerna jag har på däck, de är sedan installationen seriekopplade. Och bommen täcker ju dem också, men bommen är i alla fall längre ifrån än vad det blir på taket här. Sen är ju de här panelerna sådana att de är där alltid liksom. Så att försöka rikta dem och så, det gör man ju inte av naturliga skäl. Så det är skönt att ha dem. De ger ju alltid något. Men de här lösa panelerna, där kan man ju laborera lite mer med. Ja, nu har jag parallellkopplat panelerna. Så även den skuggade är med och bidrar. Men den bidrar bland mig inte med mycket. Kanske en 20 watt eller någonting får jag ut utav den som är skuggad här. Men då bromsade den i alla fall inte den andra, så att jag fick de här extra 20 watten från den skuggade panelen. Då kan man naturligtvis flytta bommen när vi ligger i hamn, så att ska jag prova med det.
Jag har flyttat ut bommen så panelerna har full sol. Ligger ju inte helt plant men ändå. Och nu levererar de 280 watt tillsammans utav 440 teoretiskt. Det är lite skyigt så att klarare sol kan det bli, och vill jag anstränga mig så kan jag vinkla dem rakt mot solen. Det är lite skyigt. Solpaneler gillar sol, men det finns ju andra här på båten som också gillar sol. Härligt här i Norderney. Det ligger kvar i Norderney. Det blåser idag och det ska blåsa imorgon. Inte jättemycket men 10-12 meter nordvästlig vind. Det är inte så där jätteskoj på Nordsjön. Då har vi tid på oss att vi kan ta det lugnt. Onsdag ser det ut som det har mojnat av. Så då planerar vi att ge oss iväg. Och titta här. Här ligger ju en likadan båt som vår. En XC38. Det ser storleken mindre än vår, men de är ju väldigt lika i sina utföranden. Så det var Kjell och Mette som kom in här igår i hamnen, och det är klart att ser man en X-båt så vinkar man extra, och ser man en XC-båt så hoppar man på däck och ropar efter dem. Så de fick en bra plats här bredvid oss. Vi hade en trevlig kväll tillsammans igår. De har precis hämtat den här båten, köpt den bättre begagnad i Holland, eller om det nu var Belgien, jag kommer inte ihåg. Och är på väg hem till Skovshuvud i Öresund. Så det är alltid trevligt att utbyta erfarenheter. De ligger också kvar, de har samma plan som vi. Ja, klockan är 10 ungefär här i Norderney. Snart högvatten. Högvatten ska vara 11:30. Och vi planerar att gå ut strax innan högvatten för att slippa den värsta motströmmen här ute. Sen vänder strömmen och vi ska ha medström till Borkum som vi siktar på idag. Det är också skönt att gå ut när vi vet att vi har mycket vatten under kölen. Vi står ju på botten här och en liten bit ner i botten när det är lågvatten. Men nu är ju vattnet upp 2,5 meter och vi sticker 2,2, så det blir väldigt lugnt. Ja, Carina? Yes. Ska vi ligga kvar några nätter till eller? Det kör vi. Kör vi. Carina är övertaggad på att komma iväg. Vi har varit här nu 4 nätter. Det var trevligt. Jag vill ha kvar några nätter extra för att det har blåst. Så då hoppas vi på segling idag. Code Zero är satt där fram. Vi hoppas på en lugn och snabb segling till Borkum. Återstår att se. Tack till Norderney. Vi har haft trevliga cykelutflykter. Tittat på badlivet här i Tyskland. Kör vi vidare. Då får vi ta det lite lugnt. Vi gick ut ur hamnen så låg den här långa röda korven här. Så att nu vågar jag inte gå upp jämte den här. Den kommer närmare och närmare. Så jag tror vi håller här. Är det någon, jag vet inte vad det är. Något arbete är det. Ja, snackade med gummibåten här, eller de kom fram och snackade med oss. Då frågade jag, ska de gå norrut eller söderut? Att de ska svänga styrbord här borta då. Så därför ligger vi och väntar till korven har kommit förbi. Det som det snart är över. Ja, jag vet inte vad det är. Om det är en oljeläns, någon övning eller om det är någon annan grej de ska dra ut. Ja. Ja, det var lite kvarstående motström. Det är inte högvatten från om 3/4, 11:30. Sen tar det lite tag innan vattnet vänder, men vi kände att vi ville komma iväg, så där kan vi hantera. Jag gasar inte så mycket nu. Men det är väl en två knop i alla fall, tror jag.
Ja, vi tar lite lugnt här. Röda korven ska försvinna först. De ska till styrbord och vi ska till babord. Då har vi fått upp vår Code Zero. Det är ett segel som passar bra. Seglar halvvind och likadant kan man gå lite grann upp mot vinden och det är också okej att ha vinden lite snett bakifrån. Det är väldigt enkelt att hantera. Man rullar den in och ut efter behov. Vi är på väg till Borkum och vi har vinden rakt bakifrån dit vi ska. Och då funkar det inget bra att segla med det här seglet. Så därför så skär vi. Sen vi går lite snett mot vinden så att den ska komma in lite mer från sidan. Så då får vi zigzacka oss till Borkum. Men det är ju så det är. Skönt att slippa köra maskin. Dessutom så stabiliserar våra segel gungandet på båten. Det är en del gammal sjö kvar sen igår. Det är därför det flaxar så i seglet här. Och även i storen som är bakom mig. Men det är ändå behagligt. Vi har 5 knop. Förvisso inte rakt på målet men vi kör ett tag till och sen så gippar vi och så in mot Borkum. Ändå en fin dag på havet. Nordsjön kan ju vara betydligt värre och det har vi respekt för. Så därför så seglar vi när det är bra förutsättningar. Då är det väl dags att gippa, va? Japp, det är dags. Då är vi med att rulla in koden och så tar vi det lilla lugna som vanligt. Om du släpper där så drar jag in här. Ja. Du kan släppa snabbare. Jag får gippa storen så länge. Det blir rätt så, va? Eller? Det var bra, ja. Kommer storen här. Är hela ute? Ja, det är det. Ja, fiskebåtarna ute. Det är alltid en avvägning hur nära man vågar gå. De har ju stora bommar som står ut. En på varje sida och liksom en stor hov på varje sida. Ganska plan hov. Det är den de slänger ut på varje sida. Så jag ser vinkeln på vajrarna där. Så att det här är lugnt. Jag har varit ungefär 10 sådana här båtar som ligger här ute och kör fram och tillbaka och fiskar. Det kanske inte syns så bra här men där borta ser vi dem. Ser man armarna som går ut. Den har hissat upp sina hovar där borta. Ska vi snart ta ner koden. Vi har bra nytta idag. Vi har lite plats här nu för att undvika fiskebåten. Därför så faller den ihop. Men snart så ska vi ta ner den och lova upp. In mot Borkum. Här inne är ett jättestort grundområde så att Borkum det är det man ser där jättelångt borta. Men vi måste gå så här långt ut. Och i alla fall så tycker jag det. Jag vill allt ha en 3 meter under kölen.
Ja, vi är i Borkum. Lite rå hamn här. Jag tror det är en gammal militärhamn eller någonting. Massa båtar som kör ut i vindkraftverken här och så. Själva stan ligger en bra bit härifrån. Och här på andra sidan finns en småbåtshamn, men den är alldeles för grund för oss. Så vi tyckte det var för långt att segla till Fliland. Det är långt även härifrån, det är 65 distans, så att det är rejält, så vi får se vad vi gör imorgon. Stämmer inte riktigt med tidvattnet här. Om man vill åka iväg tidigt på morgonen, då är det som värst faktiskt. Så vi får se vad vi gör, vi har inte bestämt oss. Ja, då ska vi betala hamnavgiften kontant. Det tror jag att vi har gjort en gång tidigare. Finns det ett kuvert här uppe hos hamnchefen. Han är inte där. Och då fyller man i. Så här. Båtnamn, båtlängd och lite sådär. Och då är det bara att ha kontanter. Det har vi ju aldrig i Sverige, så att det är bra om vi kan ta ut lite mer kontanter. Då räknar vi ihop det. 1,50 per påbörjad meter. Båten är 12,86 så det blir 18 euro. 3,50 per person i servicebyggnaden. Sådär. Då går vi och lägger det i hamnchefens brevlåda. Här på Borkum. Klart. Och så ska vi duscha. Ja, äntligen. Skönt.